Ska jag hålla som, brukar de hålla den så här? Eller du vet de... kommer du klippa lite och sånt? Ja, fuck, thank you. Okej, okay, jag föddes i Georgien. I Tbilisi, huvudstad Tbilisi. Efter 2 eller 3 månader efter jag har fötts så flyttade vi till Ryssland på grund av kriget i Georgien. Så jag växte upp i Ryssland 2 eller 3 år i Sankt Petersburg och 14 år eller 13 år i Moskva. Och började med kampsport där när jag var 4 eller 5. När jag var 1 eller 2 år gammal så gjorde jag gymnastik. Och gick min första proffsmatch när jag var 10 eller 11. Jag kommer inte ihåg exakt. Det finns i arkiver lite bilder på nätet och så. Lite information om det. Har flyttat till Sverige 8 år sedan. I vanlig fall så tränar jag som vanligt såklart. Och så jag har en klubb i Lund som jag jobbar som tränare, som instruktör. Har gruppträning och ja, PT-träning och så vidare. Och det är det jag gör. Och ja, innan matcher så brukar jag komma alltid hit till Stockholm och träna här på All Stars med mitt team. Så annars brukar jag träna i Malmö med Micke Sederhoff och Max Venno som är min head coach Micke och strength and condition coach Max. Så jag brukar tjata med dem och sen komma hit och få toppa min form här och få inspiring, massor runder med mina teammates och jobba här på All Stars med ground game och så vidare. Fys, kondition, striking. Ja, du är riktigt king den som har frågat. jag stöter absolut inte det här med anabola och steroider och sånt. Jag har aldrig använt det här i mitt liv. Och har knappt börjat använda aminosyra och proteinpulver. För att jag har aldrig använt sånt. Och tidigare under liksom min hela karriär under 24 år. Och även liksom vilka tabletter som helst. Så jag är väldigt känslig mot tabletter. Även i Pren eller Alvedon. Om jag får 1 eller 2 liksom, så blir jag helt snurrig och blir jag helt däck. Så jag stöttar absolut inte sånt. Men finns folk som till exempel jag känner några som har tävlat på hög nivå i brottning. Och det är inte svenska killar och så. Men du vet att ja, de har tagit lite saker och så. Och säger de, ja, det spelar ingen roll liksom, du vet. Såklart, jag ska ta. Du kan ta också. Då får vi se vem som är starkast. Du vet, men det är annat... Det är helt annat grej liksom. Du vet, alla tänker på olika sätt. Men jag stöter inte och jag... Inte sånt liksom. Men alla har olika åsikter. Du vet, jag är... det är en sån känslig fråga för folk liksom. Du vet. Det är jättemånga som undrar liksom. Och folk från Georgien undrar och folk från Sverige undrar och lite runt omkring liksom. Men du vet, jag vill vara en förebild inte bara för georgisk folk eller en svensk folk. Jag vill vara en förebild för alla möjliga människor. Och
I want to represent liksom myself och det jag står för liksom. Och det är såklart, jag ska aldrig glömma var jag kommer ifrån. Och det är Georgien, var jag föddes. This is my roots. Och den här mentaliteten som jag har, den här kulturen, starka kulturen som jag har. Och allt det här liksom, det ska man aldrig glömma. Men man ska inte vara otacksam. Och det är det jag är. Jag är väldigt tacksam för Sverige, för att Sverige har gett mig jättestora möjligheter i livet. Och det jag är nu är på grund av Sverige. Annars skulle jag inte varit här liksom, och suttit framför kameran och skrivit på kontraktet och så vidare. So everything happens for a reason and in the right time. Det är liksom, I'm representing Georgia but fighting out of Sweden. Easy as that. Mina föräldrar har alltid stöttat mig i vad jag gör. För att de vet att jag kommer inte göra dumma saker, först och främst. Min mamma och pappa. Det var egentligen min mamma som tog mig till en kampsportsklubb i Moskva. But after she regret. Så det var lite så att hon ville att jag skulle börjat med något annat istället. Kanske fotboll eller basket eller något annat. Så hon försökte göra så, men det gick inte. Jag ville liksom tillbaka till kampsport i klubben och träna kampsport. Så sen min mamma släppte det här lite så här och min pappa kom in i det hela liksom. Så blev han jätteintresserad av det hela. Så han har varit egentligen min coach så 15 år eller 20 år liksom. Tills jag har träffat Micke Söderhoff. Men även nu liksom, du vet, jag lyssnar på min pappa och jag är jätteglad att det funkar jättebra mellan min pappa och Micke. Och jag har fastnat. Det enda jag gör liksom, det är kampsport, det är det här MMA, det är att slåss. Sen såklart liksom det är, jag vet att man ska inte vara liksom en dum fighter. Jag försöker vara en intelligent kille också samtidigt. Kanske inte funkar ibland, men jag vet att någon gång kommer jag liksom, jag kommer inte kunna slåss alltid. Så jag har lite bakgrund som jag kan göra liksom, hålla på och rita och arkitektur och jobba som en instruktör och så vidare. Men jag ska inte fokusera på det nu liksom. Man får lägga en rätt fokus vid rätt tillfälle och rätt timing. Så just nu är det fighting. Jag har några. Men jag vill inte nämna dem. Alla de hårdaste matcherna som jag har haft, det är de matcherna som tog mig till nästa steg. Men nöjd, ja, jag vet inte. Det finns inte sånt. Jag kommer ha min huvudcoach Micke Söderhoff, Hamzat, my training partner, main training partner, och det är de två jag kommer ha. Och så min manager kommer följa med också, Magdi, för att styra upp lite saker runt omkring. Man behöver en sån människa också runt omkring sig, så man behöver inte tänka på saker. Ja, det är det. Nej, inte riktigt. Du vet, vi hänger alltid ihop, vi hänger alltid tillsammans, så det är inte bara fight week och lite så här. Det är, vi snackar om saker hela tiden, så det är en naturlig grej. Jag försöker förstärka alla mina starka sidor och försöker jobba på mina svaga. Så
så ja, de försvinner. Egentligen spelar ingen roll. Du vet, jag vill bara klättra upp till topp 15, topp 10, topp 5, topp 3 och få bältet. Det är det jag vill. Och vem som kommer stå framför det, det är framför mig, det spelar ingen roll. Jag har kämpat hela mitt liv för det här liksom. Och ska fortsätta så långt det går tills jag når alla mina mål. Alltså jag har aldrig varit liksom ensidig. Så jag själv tycker att jag har rätt så bredd. Bred grappling game, submission game. Så, och alla som jag har rullat med vet om det liksom. Så ja, det är lite av allt möjligt. Så keep your elbows tight, keep your knees tight, keep your neck tight. Don't give anything. Skriva på kontraktet, det känns som en av mina mål är liksom gjorda. Så, men det är bara mission one som jag sa. Jag också skrev på sociala medier att det är mission one completed. Men det är inte bara det. Komma in i UFC, det är inte det där riktiga målet. Riktiga målet som jag sa, och klättra upp och bli champion. Få bältet. Så såklart, det känns jättebra. Och för att jag har kämpat för det liksom mer än hälften av mitt liv. Alltså, jag har tittat på UFC när jag var liksom 5 år gammal. När folk visste inte liksom vad ens MMA är. Och jag satt liksom framför TV med min pappa och kollade på matcher mitt i natten. Så Pride och gamla Pride och K1 och UFC och allt möjligt liksom. Så Pankration, och det fanns så mycket som helst liksom, såna galna tävlingar och eventer. Så jag har kämpat för det hela mitt liv. Så såklart det är en accomplishment kan man säga. Men bara för att jag klarade det, jag ska inte stanna liksom och bli nöjd med det. Du vet att nu tog de upp Khamzat. Khamzat är ingen dum fighter. För att du vet, många kanske tror att han är liksom att han är stoneface, eller han är liksom så, men han är ingen dum fighter. Han är väldigt intelligent fighter. Så och snacka om risker eller inte ta risker. Han jobbar väldigt intelligent. Han är en intelligent fighter. Och tar risker. Match är risk. Du går in i buren. Det är redan risk. Så det är liksom ingen snack. Ta risker eller ta inte risker. Det är redan risk när du kommer in. Men jag är också en av de killarna som tänker. Men när det behövs så krigar vi. När jag gick min första match i Moskva, det var typ, jag kommer inte ihåg exakt hur det var, eller Ryssland mot USA, eller Ryssland mot världen, så det var en sån gala liksom, och alla tävlade liksom i, det var ryssar i alla viktklasser, och, eller folk från USA, jag tror det var från USA. I alla viktklasser liksom. Så det var liksom så här. Och vi öppnade galan. Jag och en kille som heter Yuri Chernyi. Han är jätteduktig sambo. Har vunnit massor tävlingar, internationella tävlingar och ryska mästerskap och ja, massor.
sambo, sportsambo, fighting sambo och så vidare. Och jag mötte honom. Och jag var 10, han var 12 eller 13, jag kommer inte ihåg exakt. Han vägde också lite mer. Jag har också video eller små sekvenser, för att det var, jag tror det var min mamma som filmade. Och hon skakade helt, så till slut tappade hon kameran eller något sånt också. Men jag har det någonstans på sociala medier också. Så vi öppnade galan och när jag kom in i buren, första det jag kände, shit vad golvet är varmt. Alltså det var så mycket belysning, så det här kommer jag aldrig glömma, liksom, den här känslan. Du vet, man kommer in, shit så stor det är, och så, ja, golvet är skitvarmt, alltså mattan, du vet, canvas. Ja, och du vet, sen, okej, liksom. Där är han. Ja, vi ska liksom, nu ska vi köra. Och en dag liksom, du vet, man är 10, man är barn liksom, och man tänker inte så här liksom. Jag tror jag har inte haft det här, aha, du vet. Man var inte liksom den där killer. Man var en liten lejon som vill leka bara. Ja, och nej, men du vet, jag fastnade i en armlås. Och jag försökte skaka honom, du vet, han tog armlås på mig och jag står upp. Jag lyfter honom och slämmar honom en gång. Jag lyfter upp honom, slämmar andra gång. Och så gör det tredje gång och slämmar honom. Men istället att dra ut armen så drar jag in den djupare. Och så jag lägger mig liksom, du vet, så på mage, och han sträcker ut min arm. Och du vet, jag börjar skrika och jag hör det, min arm liksom så här. Jag har inte klappat, men du vet, domaren avbröt direkt. Vi körde till akuten i Moskva. Och de håller på lite med massa saker där. Jag kommer inte ihåg exakt vad det var med min arm. Jag tror jag sträckte eller sträckte några ledband och så. Eller vad det var, jag kommer inte ihåg exakt. Men de sa att du ska inte träna liksom på 2 eller 3 månader. Och jag började gråta liksom. Du vet, nej, du vet, mamma, vad säger hon liksom? Du vet, nej, jag ska. Så till slut kom jag tillbaka till gymmet på måndag. Så var jag där en dag och körde lite säk och så. Ja, det var det.